Och kan man mixa liksom den italienska kulturen med den svenska, det blir perfekt. Kolla här. Och sen ska vi göra själva liksom krämigheten här. För att göra den här krämen härlig. Eller kommer göra en krämig härlig. Mjuka upp den. Om den inte blir tillräckligt krämig så går jag in med lite vatten. Härlig kräm. Lite, det blir lite biff. Ja, men jag tycker faktiskt att det blir bättre. Det är 26. För det kommer bli krämigt, gott och härligt. Sen ska vi göra en härlig kräm. Men jag tycker att det blir lite härligare och blir lite chanka. Det hålet kan bara stängas med smärta. Sug upp liksom olivoljan och blanda sig liksom med köttsaft. Ge mer smak, ge mer salta. Supergott. Superkrämig, superlyxig. Du behöver inte grädde i såsen för att det ska bli krämigt. Den här gången lyckades jag då hitta det som jag tycker egentligen är smutsigast som finns. Och idag blir det en torsk som vi ska laga ugnen. Det här är riktigt bra dejtmål. Som är där, ditringad eller liksom. Hon är inte där för att det är jättetrevligt. Sen så köttet drar ihop sig för rätt konsistens. Och det finns en av mina favoritsåser, puttanesca.